done. Well done. Två träningspass avklarade här i Portugal och på gräs för första gången i år. Hur känns det att vara igång här nere? Skönt. Bra väder. Bra plan också. Bättre än vad vi kanske hade hoppats på. Så skoj. Jag trivs jättebra. Det är ett schysst område. Allt finns här. Tennisbanor, pool, gym, bra gym. Träningsplan ligger ju 40 meter från våra rum, så det känns jättebra. Är det roligare att spela? Ja, det är mycket roligare. Så här vill man göra det året runt. Liksom. Det är perfekt. Det är inte för varmt, så det är inte liksom för kallt. Och man kan köra taktiskt och gå igenom mycket och pausa ganska mycket. Så att man kan anpassa och köra exakt så som man vill göra. Liksom. Så det är fina möjligheter. Första igår var väldigt så här lugnt. Vi körde lite passningsövningar och bara får resan ur benen i princip. Sen idag har vi kört lite tuffare. Tränade på lite pressspel och återövning, och sen så hade vi lite fritt spel på slutet och vi körde 9-9 tror jag. Tyvärr så torskade vi, men det var ett bra spel, bra tempo. Väldigt bra så här långt. Det var lugnt och sansat igår och mest att få resan ur kroppen och lite grästillvändning. Relativt tufft idag, jobbade en hel del med hur vi agerar i omställningar, anfall till försvar. Så såg anständigt ut. Ja, märker man skillnad på laget så här, komma bort från kylan på löten ner hit? Ja, på plan är det inte så stor skillnad, utan mera runt omkring, att de kan sitta och snacka och man kan röra sig utan att behöva stressa in i värmen hela tiden. Så att på planen så är det väl inte så stor skillnad, tycker jag. Vad är största målet med de här 10 dagarna som kommer? Ja, och sätta en del grundprinciper och enas om saker och ting. Och självklart att lära känna varandra bättre. Och både på sidan om men även liksom på planen. Styrkor och svagheter hos varandra. Och, så att bli en starkare grupp helt enkelt.